det här landet. Men varför sätter du dig emot invandrare? Jag måste ju sätta dig emot något. Om vi har en utgift på 100... Sluta! Men, jo, men det måste man göra. Vi sparar alltså in en oerhörd massa pengar på olika områden för att överhuvudtaget kunna bedriva. Vi kan inte bedriva sjukvård i den omfattning vi gjorde för 5 år sedan. Men samtidigt så lägger vi ut 100 miljarder kanske upp till på invandring. Vad tror ni vi tar de pengarna ifrån? 100 miljarder. Alltså, men kan ursäkta, du... var har du fått kronor. Den siffran? Var har du fått den siffran ifrån? Okej, Sverigedemokraterna har sagt 60 miljarder. Nej. Men det här var något. Mellan 70 och 100 miljarder. Du bor i ditt trygga. Vi får klarhet i det här. Det här svenska grundlagen och kulturen och religionen och allting. Var kommer det ifrån, Per Anders? Kristendomen är inte svenskt. Kungafamiljen är inte svensk. Sveriges stålindustri sattes inte igång av svenskar utan av valloner, som du vet, eftersom du har läst Sveriges historia. Det här är ingen kultur, det här är ingen homogen kultur, svensk kultur. Det här är en kultur som vi har skapat. Alla människor som har kommit in i det här landet har skapat den här svenska kulturen tillsammans sedan 1000 år tillbaka. Lik förbannat. Trots att jag faktiskt har lika mycket svenskt i mig som du har. Så när du ser mig, så vad är det som dyker upp i huvudet? Mörkt hår, invandrare, lever på socialbidrag. Ja, men det är ju så du tar det. Därför att du stämplar ju människor. Du måste ju, jo, det är ju det du gör. Du säger ju invandrare betalar ingen skatt. 350 000 företag idag i Sverige är invandrarföretag. 300 000 arbetar. Betalar inte de här människor skatt? Jag förstår inte var du får all fakta ifrån. Vad säger du, Per Anders? Ja, vad ska man säga? Den invandring du talar om, det har varit invandring i relativt liten utsträckning, eller invandring när vi har behövt arbetskraft eller varit ekonomiskt starka. De senaste 5, 6, 7 åren har vi haft en massinvandring där vi inte har kunnat bereda arbete. Vi importerar ju faktiskt arbetslöshet. Okej. Svenskar med invandrare. Ja. Alltså jag tycker din syn på livet är väldigt fel. Du tror hela tiden att två saker ska vara mot varandra. Jag menar, kan du inte tänka dig att det är gemensamt stället? Försök att se det åt det hållet stället. Det kanske hjälper dig. Det får avsluta dagens program. Eller kvällens program ska jag säga. För det är slut. Och jag vill avsluta också med att säga så här. Att vi är alla olika. Och vi kan inte acceptera vad alla tycker och tänker. Men det är väldigt viktigt att vi respekterar varandra. Och det mesta som är nytt och okänt. Det känns skrämmande. Men om man vill ha lite mer spänning i sitt liv. Så kan man försöka lära känna en människa på en annan kultur. För att då får man goda, kan jag lova. Okej, programmet är slut. Fortsätt diskutera på hemsidan. Och ring gärna om ni var med programmet och glöm inte textningssida 644. Tack! Strax, skilda världar.